Vad gör du efter pensionen? Här är du ju. Ska du vara kung då? Ja. Sultan, turkisk sultan. No dancing except on tape. شكرا لكم ابوي تفضلي. Hej. Jag kommer. Ja, jag kommer. Och så hej. Ja, väl då. Det är sultan. Men han har sett... Oj, det fattas ett vinna. Nej, det var massa. Jag har gett så mycket idag, känner jag. Och ändå har jag blivit först till... Här var det en kvinna. Sen kan få den Jag har jobbat här så länge så det fanns Anna, jag har en men går inte låna. Annika, säg det öppna. يجيب بعدين ميكروفون بس Jag förstår ingenting där. Jag är emot alla som inte gör precis som jag tycker. Tack så mycket. Det är bara bra. Vi har Ingrid med oss här fast hon inte syns. Nej, varsågod. Vad du står nu? Jag kan inte stanna helt nu. Sitta där. Ja, du känner bra. Ja, inte jätte.
Alla tror inte på dig. Linda, تعال سيد عايش خلاص على Jag kan inte stanna så länge. أحمد جيبوا الصورة بس Han har ordnat lite tillställning, kommer att sättas upp mat här borta och vi får gå och ta det, dryck och så vidare. Sen så kommer det tårta, kaffe, frukt, allt vad vi har. Så det kör vi igång med nu, eller hur? Ja, jag menar, jag har nog redan tackat alla er som jag har kommit. Ja, jag vet inte om jag ska börja sen jag kan berätta, men... Och så tycker jag att under tiden som man äter så kan ju folk komma upp här och säga några vackra ord och du kan också säga. Ja, visst. Men jag vill presentera en innan ni ska börja äta. Det är viktigt för mig. Och 1970 jag blev anställd som lärare i norra Irak. Och här finns en av min student som har kommit från Stockholm. Och jag vill presentera honom till dig. Kom on, Ahmad! Tror ni den gammal som var det? Hej allihopa! Och det stämmer. I 70-talet, 1973 eller 70, jag kommer inte ihåg, kanske lite väl. Han var min lärare i gymnasieskolan i Bakuba, nära Bagdad. Och han var väldigt snygg. Duktig underbar. Jag ska visa bilden fortfarande. Om ni ser Hussein. Väldigt snygg. Titta på Hussein. Jag är stolt över honom. Jag läste matematik vid universitetet i Bagdad, ekonomi i Egypten, lärarhögskolan i Stockholm som mattelärare. Men fortfarande, Hussein är min lärare och jag är stolt över honom. Det här är أول لقاء اللي جينا به. Ja, precis. Vi träffade i 1990. لما جينا بيخدمون. Ja, precis. Han kom till Stockholm. Så han är en av dessa vän till mig det hela livet. Därför jag firar för hans dag idag som pensionär. Men vi har lite överraskning till honom. Kan ni vänta lite? Vi kommer. Tack.
Ja, jag vet inte om... Varsågod. Varsågod. Och sen börjar nu hans liv. Hussein. Vänta Hussein. Oj, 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 oj. Ja, tack så mycket. Varsågod. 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 Yes. Jag fyller på. Jag fanns i Hylje stadsdel. 1999 så började jag på Lorensborgsskolan och 2000 så började Hussein i Hylje stadsdel som brobyggare. Och har alltså jobbat med skolorna här, framförallt Kroksbäck, Holma, Lorensborg, Lindeborg, som brobyggare under alla de här åren. Han har jobbat mycket även mot Stadshuset. Han har jobbat med storstadsprogram, välfärd för alla, områdesprogram och varit mycket involverad i det här med brobygge, med integration. Han har varit till enormt stor nytta för oss, tycker jag, i detta att vi har fått en kulturbärare som kan förklara för föräldrar om den svenska skolan, svenska samhället, och som kan förklara för oss hur den här familjen, deras kultur som vi måste kunna ta hänsyn till och känna till också i vårt samarbete. Så han har varit en viktig länk i många elevfall. Och han tycker inte alls om att gå i pension. Han vill inte det. Han har redan jobbat övertid i 2 år. Han har liksom kommit till gränsen, får han inte jobba nu. Men jag tror att vi kommer att behöva använda Hussein i några fall framöver. Vi får se. Så han inte helt somnar in i sin kammare. Men jag vill alltså tacka för Malmö stads räkning och för Hyljes räkning. Som ni ser, ni som kommer hit, vi har kvar den gamla Hyljeskylten, den är ingen som har tagit bort. Men numera är vi i skolområdet Väster. Och jag vill tacka dig Hussein för de här åren. Och jag har ett litet paket som du ska få av en blomma. Tack ska du ha. Karl Axel sa ja. Det var den blomman jag pratade om. Så jag kom till Sverige 90. Jag har varit i Algeriet, jag jobbade som där. Innan Algeriet, jag hade varit i Budapest som forskare. Innan Budapest jag hade varit i London, Middle East och Nordafrika Institution. Och innan detta jag har varit i Beirut som journalist, Damasko, Tehran som journalist, Irak 9 år som lärare på gymnasium. När jag tillbaka till Irak efter 30 år, de ordnade en styrmöte till mig, 2500 människor. De sa till mig, Hussein, berätta om din känsla om ditt land. Hur längtar du efter ditt land? Jag berättade om Sverige. Jag sa det. Jag drömde när jag hade varit ung, 68, och engagerade mig i studentrevolutionen i Paris och London och polisen skötte mig och fängelse. Jag drömde om ett land. Jag lovar er utan överdrivande. Jag är critical skitperson. Sverige är det land som jag drömde om. Frihet. Du kan säga vad du vill. Jag är forskare, jag är lärare.
Jag vill ett land som jag kan säga vad jag vill. Det var det. Jag vill ett land som jag kan pussa min flickvän i mitt av stan och sitta på bänken och dricka öl. I did it! Och jag brukar göra den till nu, men frusa, vi har blivit gamla för detta. Vi är lite gamla, vi kan skilja. Sverige det. Om jag ska sammanfatta. Här i Malmö. De har varit bakom att presentera Hussein. Jag kan sammanfatta. Många naturligtvis. Många har varit, men en person. Jag måste presentera Landschmidt. Jag träffade henne 99. Jag skrev en artikel på tur och sen genom en kollega. Jag träffade Landschmidt. Och my God, det är den personen som jag vill jobba med henne. Det är den med den samman, så energi och open mind. Och om jag träffade henne för 40 år sedan, för sen. Jag sa detta framför hennes man. Så Anne Schmidt var bakom, inte bara jag. Jag menar, hon gjorde en underbart jobb i Hinja och Malmö. Och jag kan inte. Jag skrev dikt om henne och jag publicerade på arabiska tidningen i Beirut. Jag har inte hört den än. Nej, okej. Så jag måste till slut skoja om en sak. Så Anne Schmidt brukar, när hon alltid köra mig till död. Så en dag hon körde mig. Det var polisen som stoppade för att kolla vad är det? Alkohol. Hon sa till mig, Hussein, ge mig en väska, min ID-kort. Jag gav till henne och när tillbaka ID-kortet tittade på. Och sen jag steg av från bussen, jag tar hennes hand. Jag pussade hennes hand. Anne Schmidt, du vet. Jag tycker mycket om dig och respekterar dig. Först som kvinna. Underbar kvinna. Andra, min chef. Tredje, du är äldre än mig 2 dagar. Och detta har du Hussein tjatat om varje år. Var det 6 månader? Jag är yngre än dig, du är inte gammal. Aldrig. Du har aldrig blivit gammal. Men Hussein, jag tänkte också när jag kom hit idag, jag är helt oförberedd på detta kan jag säga, att då tänkte jag så här, undrar hur det känns och jag är ju lite äldre än du och så. Men Hussein, alltså jag vill tacka dig också för de här åren vi har jobbat tillsammans. Det har varit så, vad ska vi säga, utvecklande och roligt och otraditionellt och alltihopa det där. Och jag vill tacka dig för allt jag har lärt mig av dig, vill jag säga. För det har varit fantastiskt att få vara med om det. Så jag önskar dig all lycka framåt. Jag vet att du kommer inte sitta still på någon stol. Du kommer att göra någonting. Men det har verkligen varit en resa med dig som jag inte hade velat vara utan. Tack för det. En dag vi hade en möte, första möte med direktörerna. Och han hade semester i Hamburg. Hon var jätteorolig och ringde mig. Hur gick detta? Jag väntade 4 månader för att en rektor ska ta emot mig. Andra rektorn 6 månader. Och en rektor var 12 minuter. I swear to you. 12 minuter bara han tog emot mig och Hazrat. Och sen efter 6, 7, 8 år de vill minska brobyggares arbete till 50%. Det betyder att min kollega ska gå ut. Och han räddade honom. Och tredje för 2 år sedan de ville sparka mig. Och han räddade mig. Och ni ska inte säga att jag tycker mycket om honom. Han är en stor hjärta. Du vet, det var den Karl Axel. Jag har en annan rektor som var min chef. 3 eller 4 år. Och jag lovar er, varje gång jag vill ha någonting. Jag vill ha krav jättemycket. I swear to you. Det har inte tagit mer än en halv minut. Jag säger till honom, hallå, jag har någonting att berätta till. Jag varsågod. Kan jag göra? Han sa, jag visste inte du kan göra. Du ska inte fråga mig. Jag kunde inte sitta på stöd. Vilket förtroende han har på mig. Jag har också förtroende. This is Per Andersson.
Och Ulrika underbart och Anna och alla andra, my God. Och jag ska inte glömma boende, jag menar. Du vet, första gången innan vi har blivit anställd, jag knackade dörrar, lik Jehovah's Witness, I like them. Därför att ett år jag följde deras arbete på universitet. Jag knackade 257 lägenhet innan jag började jobba. Och jag träffade där boende. Första boende som jag träffade, det var Hamids familj. Fru Selma. Och det var Leila, Najib och hennes man. Och det var samarbete med Hilja Park. Så utom de boende, så vi kunde inte jobba. Nu då kommer mina älskarinna, jag måste presentera dem. Kom on Bobby. De är mina döttrar, 2 döttrar. Please, kom Bobby. Den är dina. Varsågod Habibi. En gång det har kommit minister från EU 19 och på något hotell, och de valde mig att presentera mitt arbete 12 minuter och på ett ämne. Vad står bakom att du lyckades med det och drivande? Så det var 2 sekreterare som ansåg att de ska hjälpa mig. Vi jobbade hela kvällen. Ni vet PowerPoint och bla bla bla, overhead. Och på morgonen vaknade jag och sa, Hussein, aldrig i livet du har varit traditionell skit med minister. Vilken minister är det? Gör vad du vill. Så på morgonen när jag kommit, jag visade till dem en bild. Vad är det bakom att du har lyckats med det projektet? Det var mina döttrars bild. Det är personliga, man kan inte göra den rational i Europa, ni är rational. Jag är inte rational. Jag sa till dem, på morgonen vaknade jag. Och jag luktade dem, jag lovar här, jag pussade dem. Och på kvällen när jag är tillbaka, jag kastar mig på golvet genom dem. Skor andra var pussade dem. They are behind my. Why? Varför du sa att du ska gå pension? Jag tackar er allihopa. Tack så mycket. Ska de äta nu eller? Eller vad vi... مش على اليوم لا بس الجميل Ett fint farfar Hussein som fyller år. Jipp jipp! Hurra! Grattis Hussein! 40 plus mums! يلا varsågod Mikael. يلا جيبوا سكينة فتشيل. Du är gammal 27 år och plus erfarenhet 40 år. يلا فرناها عنابي عنابي يا خدود الحلال أنا أحسبكم أحبابي يا أحبابي يا موش الحلال يرضيك الحلال يكسبني في النار اللي بتدوبني يا أصل الحلال إيه أصل واحد من عندكم انا خاف بس يا ابو علي نعطيه واحد
هذه الفصل يمكن لو حطيت الصوت على جنب عشان يشوفوا لما يغني. شنو اسوي؟ بس شيء تورته خليها عشان هيك ما حدا يسمعوا. خلوها هنا وبعد يلا اخذي اعطيه فرصه يغني. ليش التورته هناك على ايوه على جنب احسن عشان لا قل لي من يريد هنا عنود غير الطبعات عنودي متوانا التبعات عنودي غير الطبعات عنودي مجبورنا التبعات عنودي وانت حبيب انت حبيب الغربة والله نصيب انت نصيب بيع العالم عنود الدنيا أكبر محتاج موجود الخير أسوان الخيال عنود الدنيا أكبر محتاج موجود الخير أسوان الخيال عنود أنت حبيب أنت حبيب الغربة والله نصيب والله ما بيعه عنود الدنيا أكبر محتاج موجود الخير فشون الخيال عنود الدنيا. Jag har varit i Istanbul för att träna hur man ska bli sultan efter man ska bli pension, så jag var där. Det studerat. Det var en utbildning 5 dagar på en sultanpalas och de sa till mig, ja, men du kan inte godkänna det om du ska inte ha något med dig, svenska, som du, ja okej, du är svenska medborgare men du ser ut. Det var en ge namn till Azo. Han kan få, vad är det, den, ja, hur som hon köper, den hat. Så jag hämtade en hat till den andra sultanen här. Så jag vill presentera den till honom. Och ni vet att den andra sultanen, det är Karl Axel. Så andra utbildning som vi ska gå tillsammans, det ska bli i juli under sommaren. 3 månader. Visst jag det funkar. Men du kan ta det. Hej snabbt. Ja. Man kan hålla den så. Det ska bli hockey istället.
Det är fantastiskt.